Förberedelserna inför årets stora Pride-parad genom Stockholm pågår för fullt. Och imorgon är det dags igen för den 20:e gången. Antalet deltagare uppskattas bli runt 45 000 och en halv miljon väntas titta på. Vi har packat materiallastbilarna så att de har reflexvästar, vatten, mat till volontärerna. Förberedelser inför 181 ekipage imorgon. Så att vi känner oss redo och imorgon startar den klockan 1. Enligt tradition inleder Dykes on Bikes som första ekipage i paraden som vi livesänder i TV4 Play och det börjar alltså klockan 13 imorgon.